välkomna allihopa. Nu är det fullsatt, alltså nu nekar vi folk här i dörren, vilket är ett bra tecken. Välkomna till detta seminarium som ges i Psykologförbundets regi med titeln Sjuk av jobbet, vilken betydelse har ledarskapet. Med oss i panelen har vi bred representation idag för att diskutera denna fråga. Vi väntar på en politikerrepresentant, Jessica Polfjärd, får se om hon dyker upp. Men vi har Sara Henderson Eidvall som är legitimerad psykolog och specialist inom arbetslivets psykologi och därmed vår expert och sakkunnige. Vi har också med oss, nu ska jag titta på min fusklapp här så jag inte säger fel. Vi har med oss Peter Munk av Rosensköld, yes, och du är vd för Sveriges företagshälsor och representerar den branschorganisationen. Och så har vi Cineva Ribeiro som är Vårdförbundets förbundsordförande och rösten för arbetstagarna i detta forum. Okay. Ja. Och så har vi med oss Niklas Lindahl som är förhandlingschef på Sveriges kommuner och landsting och representant för våra arbetsgivarorganisationer i det offentliga. Så jag hoppas på en intressant diskussion idag. Vi kommer att öppna upp för publikfrågor i slutet. Men jag tänkte kicka off den här diskussionen med fem snabba fakta. Så har vi alla samma utgångspunkt. Jag kanske ska berätta vem jag är också. En sån där liten detalj. Nishtman Hosseini, själv är också legitimerad psykolog och organisationskonsult. Så jag rör mig inom det här fältet. Och är kollega med Sara om dagarna när vi inte är i Almedalen. Lite snabba fakta om dagens ämne. Det är 3 gånger så stor risk att bli sjukskriven inom vårdsektorn om man jämför med tjänstesektorn. Kan vara bra att veta. 46% av alla pågående sjukskrivningar under 2017 utgjordes av psykisk ohälsa. Det är en ökning med 129% sedan 2011. De flesta sjukfallen finner vi inom vård, omsorg, sociala tjänster och utbildning och lägst inom information- och kommunikationsverksamhet. Och vi vet att cheferna inom de mest drabbade sektorerna har fler underställda och att kontroll- och rapporteringssystem har ökat. Och därmed har de också sämre förutsättningar för sitt ledarskap. Så det är lite utgångsläget för dagens diskussion. Jag tänkte faktiskt rikta... Ja. Nu har Jessica kommit. Välkommen Jessica, hej! Du kommer bli mickad här av Anders som springer ner med en mygga. Och Jessica Polfjärd som vi har med oss, hon är moderat och vice ordförande i, nu ska jag inte säga fel här, riksdagens arbetsmarknadsutskott. Och därmed vår politiska representation. Varmt välkommen Jessica. Tack så hemskt mycket. Ja, men så kan det gå. Ja, då är vi fulltaliga. Och jag tänkte faktiskt rikta första frågan till Sara som är vår sakkunnige. Vad skulle du säga att vi vet om chefers påverkan på hälsa och arbetsmiljö? Vi vet att chefers påverkan är stor faktiskt. Och det är till och med så att under det här seminariet ska vi beakta alla möjliga aspekter. Men det kan ju faktiskt vara så att chefen i sig är en arbetsmiljöfaktor faktiskt. Och ska man vara lite hård kan man säga så här. Om ni var chefer alla ni i det här rummet. Och då är ni 80 personer max. Då kan man faktiskt tänka att 12-13 av er faktiskt har psykopatiska drag. Är ni? Och då kan man säga 3 gånger så många män som kvinnor. Och det är inte helt oviktigt för ledarskap i sig. Dra till sig personer med den typen av egenskaper. Och också att organisationer premierar ofta vassa nyper, hårda tag, och det leder ofta att man gör karriär. Så det är en aspekt faktiskt, att ledarskapet i sig har en påverkan på medarbetars hälsa och välbefinnande på alla möjliga plan. Så det ska vi också återkomma till som en aspekt. Så kan man också tänka, vad är det som gör det? Det är ju inte bara personlighet, utan det är även den med goda intentioner kan faktiskt ändå hamna i att bli en destruktiv ledare faktiskt. Just det. Så, och då öppnar du lite upp för det här med omständigheterna runt omkring ledarskapet. Och då skulle jag vilja rikta nästa fråga till Cineva. Utifrån liksom arbetstagarnas perspektiv, vad skulle du säga är de största utmaningar som chefer och medarbetare ställs inför inom vård och omsorg? Men vi har precis gjort en ledarenkät, chef- och ledarenkät, som visar alltså problemet är att de inte har tillräckligt låga anställda. De har alldeles för många. Runt 20% över 50 anställda utav våra. Och det i sig gör det svårt att leda. Sen att de hamnar emellan. De hamnar emellan som hamburgare ungefär. Där våra medarbetare eller våra medlemmar trycker på nerifrån. Och så har de chefer och andra uppifrån. Så att det här att ha befogenheter att utföra
det jag ska göra som chef, det finns inte alltid idag. Och det är ju en av orsakerna till att våra chefer mycket väl slutar och säger upp sig och dessutom tycker att de inte kan utföra sitt uppdrag rätt. Peter, ni som kommer från företagshälsan och sitter väldigt nära verksamheten och jobbar direkt i verksamheten några gånger, vad är din bild av situationen? Min bild av situationen, det är att vi förväntar oss extremt mycket av våra chefer och ledare. Det finns ju en dialog här om att det finns psykopatiska chefer, ja. Det finns alla möjliga chefer med olika beteenden och så vidare, men vi tittar alldeles för lite på kontexten runt omkring chefen. För det intressanta är ju, vad har chefen för förutsättningar för att vara chef? När jag pratar med mina inbyggda företagshälsor i kommuner och landsting så är alltid frågan, jag träffar dem en gång i halvåret, så brukar jag fråga, okej, flest antal medarbetare på chef, och så får de lista det. Det är fortfarande 120 medarbetare på chef. Och då kan man ju undra, då spelar det ingen roll vad jag har för egenskaper överhuvudtaget, jag kan ändå inte vara chef. Och det är inte så konstigt att de grupperna också överrepresenterade i sjukfrånvaron. Sara, vad säger våra experter? Vad är ett bra antal underställda? Vad är rimligt? Är 120 en rimlig summa? Nej, det säger sig själv att det är inte rimligt. Och då kan man också tänka sig att så att säga, omöjliga förutsättningar kan ju också göra så att då hamnar man att utöva ett typ av ledarskap som man själv absolut inte vill. Vilket kan vara otroligt påfrestande. Så det kan ju verkligen vara så att man har goda intentioner men förutsättningarna inte finns. Och det finns ju en hel del forskning just om vilka förutsättningar krävs också för att man ska kunna utöva ett gott ledarskap. Niklas, vilka krav ställer ni på arbetsgivarorganisationerna att ge rätt förutsättningar för chefen att göra sitt jobb? Ja, det är ju avgörande därför att vi ska leverera en bra verksamhet till medborgarna på det uppdraget som medborgarna ger. Via politiken. Men då kan man väl försöka nyansera bilden något. För 120 kan ju lätt sätta sig som att det är ett faktum. Men om man tittar på hur det faktiskt ser ut så har chefstätheten ökat. Trots att vi då har fått väsentligt många fler anställda de senaste åren i kommun- och landstingssektorn så har antalet medarbetare per chef minskat. Och det ligger då mellan 22 till 34 ungefär medarbetare per chef. Där då kommer det intressant här. Männen, de manliga cheferna har då i snitt 22. Medan de kvinnliga cheferna har i snitt 33,5 medarbetare. Så. Och det är klart att då får man lite olika förutsättningar här. Men vad som är det givna och bästa antalet, det går ju inte att säga, utan det beror på vad man har för stöd i övrigt runt omkring. Rimliga förutsättningar, det måste man ju ha. 120 är för mycket, det kan vi ju på en gång säga. Men de är väldigt få som... Så. Men det finns alltså de som har 50-60 och redan där är vi nog på för mycket. Men vad som också spelar stor roll, det är ju inte bara antalet medarbetare, utan det är också antalet arbetsplatser man har som chef. Om man är förskolechef kan man ha det på 3-4 olika ställen. Och då är det ännu svårare. Då är det inte bara själva antalet medarbetare. Sen ett chefsuppdrag för de manligt dominerade chefsdelarna. Då jobbar man inte bara som chef, utan kanske också specialistuppdrag. Så att det ser lite olika ut där. Vi har i välfärden cirka 54 000 chefer. 32 000 jobbar i kommunerna. Ja, 12 000 i landstingen. Sen finns det i privat sektor också inom välfärden då. Och sen har vi stora rekryteringsbehov på det vet vi framöver. Med tanke på psykopatdragen då så kan vi ju trösta oss med att den typiska chefen är en kvinna i 51-årsåldern. Inom vård och omsorg och eller somatisk vård. Så lite fakta där bakom så att vi utgår från rätt utgångspunkter så att det inte sätter sig 120 i huvudet på oss. För så ser det inte ut. Det kan finnas några enstaka exempel. Och om vi fortsätter med fokus på dig här tänkte jag komma med en liten elak fråga. Jag är ju själv ute och jobbar mycket i de här typerna av verksamhet och träffar de här cheferna varje dag. Många av dem säger till mig, men Nishti, jag hinner inte göra mitt kärnuppdrag för jag är allt för upptagen med rapportering uppåt. Och jag får uppdrag från höger och vänster och det är alla möjliga kontroll och rapportering och administrationssystem som krävs utav mig. Och när ska fokus sättas på kärnuppdraget? Vad säger du om det? Ja, det är ju jätteviktigt. Det är ju första linjen, i första linjen om man säger så, första linjens chefer som ser och vet vad som behövs utvecklas i verksamheterna utifrån brukarnas, medborgarnas behov i mötet där. Och då måste det också ges ett utrymme för att de ska få verka där.
Och ju fler sådana här administrativa pålagor som alltså rapportering uppåt, ja, det tynger ju och tar ju tid bort från ledaruppdraget. Så vi pekar ju på det här. Vi har nyligen släppt en chefsrapport som rekommenderat till läsning. Som pekar just på den organisatoriska förutsättningen måste finnas för chefer för att vi ska få bra verksamheter och även medarbetare som mår bra naturligtvis. Då kan jag väl säga också att det är ju inte bara den egna arbetsgivaren som kräver sån här rapportering, utan det finns ju även om det är kommunen eller landstinget som är huvudman för verksamheten, så finns det ju krav från andra håll om rapportering av hur bedrivs nu den här verksamheten. Inom skolan ska rapporteras till Skolverket och Skolinspektionen och så vidare. Så att det finns ju pålagor från olika håll där man inte som kommun eller landsting själv kan påverka hur mycket krav som ställs på återrapportering. Ja. Det finns mer att jobba med och mer tillit borde ges till medarbetare och chef. Jessica, hur går dialogerna i riksdagens arbetsmarknadsutskott? Ja... Jag antar att du menar den här frågan. Ja, precis den här frågan. Och just det här med liksom rapportering och administrativa pålagringar och alla möjliga olika uppdragsgivare som finns. Ja, vi kanske inte tittar konkret på just den frågan i vårt utskott. Mm. Men däremot så pratar vi väldigt mycket om vad som är arbetsmiljö och vad är det som behöver göras för att man ska gå och må bättre på arbetet och att man inte ska över tid bli nedsliten, bli utbränd och inte ha möjlighet att komma tillbaka till arbetsmarknaden. Mm. För här ser vi också en skillnad, precis som ni säger, att det finns en skillnad mellan kvinnor och män. Man pratar gärna om arbetsplatsolyckor där män ramlar ner från en byggställning och det får rubriker. Men att kvinnor över tid slits ut i offentlig sektor, det pratar man inte lika mycket om. Mm. Och det här är något som jag tror är viktigt att vi lyfter upp, att vi fokuserar på att det finns olikheter här. Därför att det är kvinnor som har svårare och kommer också vara sjukskrivna längre och ha svårare att ta sig tillbaka in på arbetsmarknaden. Och det är ju så att politiken måste också ge rätt förutsättningar att vara arbetsgivare om vi tittar på den offentliga sektorn. Vi skulle jag säga generellt är ganska dåliga på ledarskapsutbildning, vidareutveckling, ta hand om våra chefer på rätt sätt. Och det är uppenbart då att vi också har en skillnad som är könsspecifik för hur många som man har av en chef att hantera. Så det tror jag finns många bra vinklar för politiken att också vara uppmärksam på. Mm. En kommentar från Niklas och sen Sara. Mm. Jag tänkte just på det här att det är lätt att säga att det är offentlig sektor, men det visar ju faktiskt de senaste rapporterna från Försäkringskassan. Det kom en i mars och det kom en i april nu som pekar på att det faktiskt inte om det är offentlig drift eller privat drift som det handlar om. Utan det handlar om egentligen organisationens storlek. För tittar man på sjukfrånvaron så är den lägre hos mindre arbetsgivare. Den är högre i större organisationer så som offentliga arbetsgivare, men också större privata bolag. Då ser man faktiskt ingen skillnad på sjukfrånvaron. Utan det som drar ner sjukfrånvaron ganska tydligt är att det är många som är mindre arbetsgivare inom det som då är privat tjänstesektor, bland annat välfärdssektorn. Sen ligger alltså kommuner och landsting ligger ju högt och högst på arbetsmarknaden i sjukfrånvaro. Men vi måste ju då sortera på, handlar det om att det är offentligt eller privat, vilket då Försäkringskassan visar på att det inte är, utan det är snarare vissa yrken som är mer utsatta. Det är mer utsatt att vara i kontaktyrken. Det tar mer. Och här handlar det väldigt mycket om att chefen ska få möjlighet att jobba med att sätta gränserna för när har jag gjort ett bra jobb och när går över till att vara något annat som medarbetare, där man då brinner kanske lite för mycket för medborgarna eller brukarna ibland. Så att även här då sorterar det så att vissa yrken, vissa verksamheter är mer utsatta, men det skiljer inte mellan offentlig och privat drift. Det visar då Försäkringskassan här senaste. Sara, kommentar på det. Ja, jag tänkte bara koppling till det, just att det kanske snarare är verksamhetens karaktär viktigare än det privata eller offentligt. Om man då tänker den nya axeln som kom för ett par år sedan som handlar om psykosociala arbetsmiljö, då är en av de viktiga sakerna där, det är ju att chefen ska hjälpa medarbetarna att prioritera. För det kan ju vara ganska svårt i ett arbetsliv idag där det är väldigt flytande. Så just den här prioriteringen kan man tänka sig att i vissa typer av yrken så är den lättare att göra. I vilken ordning ska saker göras? När börjar vi, när slutar vi?
Men i andra typer av yrken så är den prioriteringen mycket svårare att göra. Så det blir mer oklart liksom, vilken ordning ska man göra saker, vad ska man välja, vad ska man välja bort. Så att det, och det belyser ju den här nya appsen att det är en sån viktig ledaruppgift att hjälpa medarbetarna att göra det. Peter, vad tänker du om det? Och jag tänker också här, vi har pratat lite innan och jag och du hade ju ett spännande samtal om det här med att följa upp arbetsmiljöarbete. Mm. Och det kopplat till AFSEN, har du någon kommentar på det? Det kan vi säga att vi från företagshälsovårdens sida ser inte någon skillnad på driftsform, utan det handlar om någonting annat. Det handlar om ledningens förmåga att förstå hur människor, vad som skapar prestation på arbetsplatsen. Hur skapar en schysst arbetsmiljö? Och det skiljer sig inte åt mellan privata företag och offentliga. Det finns bra privata och bra offentliga och tvärtom. Men det är just det där att ledningen förstår det. I de kommuner där vi har fått allra bäst effekt när man har gjort störst förändring av sjukfrånvaro och prestation och också kvalitet i leveransen mot medborgarna, det är där man faktiskt på politikersidan har gått in och satt sig ner och egentligen tagit en rejäl vanlig hela arbetsmiljöutbildning. Det har givit enorm effekt. Varbergs kommun bland annat är ett bra sånt exempel. Man vill ha ett bra exempel på det. Men vi ser samma saker även i industrin. Där har man gjort precis samma sak. Scania är ett lysande exempel på det. Volvo, SSAB, gamla hela industriföretag. Där man från ledningens håll har lagt oerhört fokus på arbetsmiljöfrågorna. Därför att man ser att det länkar till både personalförsörjning men också kvalitet i produktionen. Det intressanta vad de här också då gör det är att förutom att de behöver skapa sig en medvetenhet om det där, det är också att de behöver följa upp relevanta saker i organisationen. Hur har folk på arbetsplatsen? Vad tycker människor om arbetet? Hur är det med personalnedsättningen? Hur ser sjukfrånvaron ut? Och man gör det från högsta ledningsnivå. Och det är ett extremt bra signalsystem. Framförallt om du kombinerar det med en feedbackloop internt. Och det är därför jag tror att det här gör alla goda arbetsgivare som ser samband mellan individens prestation och organisationens resultat. Men vi har rätt många som inte gör det. Och det är där jag tänker att man faktiskt måste börja följa upp det. För vi har en arbetsmiljölagstiftning idag. Om jag ska vara riktigt, riktigt elak så är det en valfri följa på många håll. Det är inte så att det händer någonting för mig som styrelseordförande eller mig som vd om jag inte fixar en schysst arbetsmiljö. Jag tycker man ska börja faktiskt införa en obligatorisk revision utav det systematiska arbetsmiljöarbetet i alla organisationer. Då tror jag det skulle få effekt. Man kan ju säga att vi har svettats lite mer över GDPR än AFSEN. Ja, rätt mycket kan jag säga. Väldigt mycket mer än över GDPR. Ja. Sara, du hade någon... en kommentar. Jag tror att Renée var för. Ja, men förlåt. Ja, men jag håller helt med Peter. Det ges inte heller förutsättningar för de chefer vi har, om vi tar våra yrkesgrupper, att faktiskt göra det arbetet vi också efterfrågar och det som faktiskt krävs. Jag tänker också att hälsobokslut existerar inte, fast det ska och bör göras. Den siffran man följer är egentligen sjukskrivningstalen och den säger egentligen inte det man skulle behöva göra. Så att någonstans tänker jag att det våra chefer som vi har som medlemmar känner att de skulle behöva stöd i att kunna utveckla arbetsplatsen, utveckla vården och se till att få kompetensförsörja. För det är ett av de stora problemen. Och när de inte får, de har befogenheterna eller har inte befogenheterna men de har ansvaret, det är då det blir problem. När de förutsättningarna inte finns. Jag tycker ibland att man använder er verksamhet för lite. Det vet jag att du och jag har pratat om tidigare. Alltså blir jag sjuk på jobbet så finns det avtal som säger att jag får inte söka vården hos Peter utan att min chef har godkänt det. Och jag tänker, herregud, den ingår i samverkansavtalet. Det finns i AFSEN att jag ska. Och det ska finnas en förebyggande företagshälsovård. Är det en budgetfråga då? Vem det är som äger kostnaden för det? Det kan nog vara både och. Jag tror det kan både vara en budgetfråga men det kan också vara att chefen vill ha koll på vilka som går dit och vad man går dit för och hur det ser ut. Och ibland är ju chefen ett problem. Inte minst sagt. Men det borde vara självklart när vi har det i vårt samverkansavtal att företagshälsovård ska finnas där. AFSEN är jättetydlig i det. Det här med hälsoboksluten är ju jätteviktiga. Att om jag inte mår bra på jobbet så ska det vara självklart att jag kan söka företagshälsovården. Idag tar man in konsulter, säger jag. Man tar in alla möjliga som ska komma och fixa
fixa arbetsmiljön på en arbetsplats istället för att faktiskt använda de instrument vi faktiskt har. Och där tror jag det bygger mycket på befogenheter och ansvar. Att man känner att man har stort ansvar men befogenheterna finns inte där. Det säger ju första linjens chef väldigt tydligt. Sara? Ja, men då tänker jag just koppla tillbaka till förutsättningarna att utöva chefskap. För då gjordes ju en stor studie för ett par år sedan som heter chef i offentlig sektor. Och den pekar ju på det som du var inne på också, stöd från ledningen. Alltså har man inte stöd från sin egen ledning, då blir det svårt. Har man också de här målkonflikterna, liksom att det trycks in mål, ju fler mål man trycker in desto sämre effekt har de ju. Vilket min erfarenhet är att politiker kan bli lite chockade över. Mm. Det blir inte the more the merrier, tvärtom. Mm. Och sen också de här logikkonflikterna då, att man ska både verksamhetsutveckla och samtidigt jobba med personalfrågor. Då blir det hårt. Och sen, men det som underlättar det är ju faktiskt också stöd från sin egna chefer. Och att ha sina medarbetare med sig på banan. Och också ha brukarna i den typen av verksamheter med sig. Alltså att liksom en dialog, engagemang där. Så det kan ju verkligen, man kan ha de bästa intentioner, men är förutsättningarna haltande, då blir det svårt. Peter? Ja, du nämner ju chef, ja, så det hade jag också tänkt göra. Eftersom det ligger i det partsgemensamma sunt arbetsliv. Där vi har också mycket andra saker som vi gör tillsammans med de fackliga organisationerna. Och då kan jag säga att företagshälsovården, vi har ju 100% täckning till skillnad från kanske andra sektorer på företagshälsovård. Men sen ser avtalen olika ut utifrån om man har gjort upphandlingar. Och därför har vi också då med våra centrala motparter kommit överens om att inom ramen för den här avsiktsförklaringen som vi har gjort ska se på ett bättre användande av företagshälsovården. Och hur man kan stötta i upphandlingar men också i användandet då hos arbetsgivarna. Och utöver det, vilket ansvar tar ni på SKL för att se till att era medlemsorganisationer tar sitt ansvar i den här frågan? Jag skulle säga att man tar det här ansvaret. Mm. Man tar arbetsmiljöansvaret väldigt tydligt och fullt ut. Men sen är det ju tuffa uppdrag. Det ska vi veta. Och just utifrån att man vill ju till mötes gå vad medborgarna önskar i ett val, och då är det mycket som ska in i den verksamheten då. Och det är någonstans där man måste börja med en sortering, tror jag. Vad är det vi kan leverera i en kommun eller ett landsting? Är det allt vi ska ta hand om? Eller ska vi välja bort och titta på kärnan? Men det där är en politisk fråga, ett politiskt avgörande. Vad vill vi göra i vår kommun eller vårt landsting? Eller för all del på statlig nivå också. Och till syvende och sist är det medborgarna som, ja, om inte allt för långt stund avgör det för nästa 4-årsperiod. Så att det är mycket som man vill göra. Och det landar ju till syvende och sist på första linjens chef och på medarbetarna. Vi släpper in politiken. Jag tänkte bara fylla i det där jag slutade sist. Att det är klart att vi pratar både om privata utförare och offentliga utförare. Men det är ändå det som politiken kan styra, är det offentliga. Där vi kan ställa krav. Jag tänker, Sineva var inne lite på kompetensförsörjning. Och det här är ju en jätteutmaning för hela våra välfärd, skulle jag säga. Vi behöver 500 000 nya medarbetare fram till 2026. Och för att vara då en attraktiv arbetsgivare så tror jag att man måste ta de här frågorna mer på allvar. Därför att om vi inte kan vara attraktiva som arbetsgivare så kommer man heller inte vilja välja att jobba i offentlig sektor, att jobba i välfärden. Så jag tror att framöver så kommer man inte kunna, kommer inte kunna låta bli att diskutera den här typen av frågor. För vi vet att man väljer idag, och då väljer man bort arbetsgivare som inte känns moderna och inte tänker på ledarskap och utveckling av den karaktären. Så det kan nog vara en viktig faktor, tror jag, också i att bli en attraktiv arbetsgivare, bli en attraktiv part. Sen är det ju alltid så att det är lätt att hitta på nya mål, nya regler som politik, för vi tror att det är bland det som är offensivt. Men det är kanske precis som ni säger, vi kanske ska ha mer av innovationsupphandling, vi kanske ska ha större uppdrag, färre målstyrningar, men peka åt en riktning vad det är vi vill uppnå. Det här är en ständig diskussion, och ibland så går det ju lite trender i det där också. Men det är också ett skydd för politiken att ha så mycket mål som möjligt för att visa att man är handlingskraftig och att man minsann har tänkt på det mesta. Så det är annars en tanke som man också kan tänka, det är naturligtvis att ställa krav i upphandlingar på den här typen av verksamhet, på företagshälsovård, på förebyggande arbete.
Sara? Jag tänker bara just tillbaka till, kopplat till politiken. Jag är ju psykolog och gillar ju psykologi. Och det finns ju väldigt mycket kunskap just om det här med mål och målsbetydelse för prestation, för arbetsglädje. Det är få områden som är så välbeforskade som just det. Och där är ju en av de här jättetydliga fynden, det är att dels klara och tydliga mål, de hjälper oss verkligen. Blir lite blurrigt, då irrar vi runt lite. Så att det är liksom klara och tydliga. Och sen det andra också, att de är få. För där är det verkligen så, ju fler mål man lägger till, de tar ut varandra. Och jag har haft förmånen för att prata till exempel just inför politiker om det här med mål. Och det är ju kvinnor och män som verkligen vill väl och liksom engagerade och alla vill ha med sitt. Så det var ju nästan smärtsamt för dem att inse att ämen, de måste ju fokusera, för det är då som de verkligen kan faktiskt göra något avtryck. Att det är som det är några få saker, så rikta in sig på det istället för att det är liksom allt. För då blir det fullt i systemet. Mm. Sineva, du hade en kommentar till Jessica. Jag tänker att det som våra chefer också lyfter väldigt mycket i första linjens chefer, för det är ju liksom närmast patientmötet, det är att de skulle behöva ett administrativt stöd. Mm. Det kommer saker uppifrån. Jag har en chef som brukar säga så här, det kommer enkäter för enkäter. Jag lägger den högst längst bort i skrivbordet, och har de inte efterfrågat den 3 gånger så åker den i papperskorgen. För att då är den inte så viktig, men det tar väldigt mycket tid av mig. Och Vårdfokus gjorde ju, våran tidning gjorde ju precis en undersökning utav siffror som SKL har, och det visade ju faktiskt att man har anställt fler administratörer och fler chefer, fast inte i den nära vården. Alltså det finns på en stabsnivå, finns på regionnivå, ganska högt upp, 36% har det ökat, men det finns inte där chefen finns. Så det är inte det stödet som chefen efterfrågar, som han har anställt i. Och det där tror jag är rätt viktigt. Ska de här cheferna orka? Ett tag var det så här på Sahlgrenska, där jag har min tjänst som specialistsköterska. Man sa, bli inte chef på Sahlgrenska. Det är större chans att överleva och hoppa från Älvsborgsbron i Göteborg än att vara chef på Sahlgrenska. Det är ganska hemskt. Vi hade nästan inga sökande. Och någonstans där tror jag, om man inte ser till att de får det stödet som de faktiskt behöver och som de skriker efter, då kommer de inte vara kvar. De här yngre kommer inte att köpa det. Så jag tror att just det här att verkligen titta på vad är det. För jag är lite orolig när man säger att vi behöver mer administrativt stöd, och så hamnar det fortfarande inte där. Man skriker efter det på arbetsplatsen. Vi behöver administrativt stöd, både digitalt och annat. Men det hamnar inte där behovet finns, utan det hamnar någon annanstans. Och de ställer ju bara nya krav på den chefen. Så att någonstans tänker jag att man behöver verkligen fundera över hur man tänker sig ett administrativt stöd för första linjens chefer. Mm. Verkligen. Vad säger du, Peter? Jag brukar säga på någonstans att det finns en sanningens minut i all verksamhet, och det är relationen mellan chef och medarbetare. Det är på något sätt där verksamhet skapas och styrs. Och då brukar jag tänka så att liksom, och det är därför jag med en fas hävdar att det systematiska arbetsmiljöarbetet är så viktigt, för då bygger du in en process i organisationen för att fånga upp det som faktiskt de som utför arbetet, vad de behöver. Lyckas du bygga in den och få den positiva loopen upp på ledningsnivå, så kan du också föda med rätt resurs, rätt kunskap och rätt lösningar på till första linjen, de som utför jobbet. Jag läste att Carlsons den här rivpyramiderna kommer i en version 2 nu. Jag tycker det är lite intressant. För det är ju precis det. Att vi måste återgå till att faktiskt vända på pyramiden. Börja se till att de som utför verksamheten också blir de som i högre utsträckning faktiskt styr vad det är för resurser de behöver och vad de behöver ha för någon hjälp. Då tror jag vi kommer åt det. Men det kommer ställa enorma krav på dagens befintliga ledningssystem. Då måste vi göra upp med en del. Jag är gammal hårputte. Jag var själv tyckte det var jättebra att skicka ut enkäter till alla chefer som skulle medarbeta och undersöka. Det jag lärt mig nu är att det kanske inte var så effektivt. Det var ju bra i och för sig, för jag var till viktig då. Men det kanske inte gav verksamheten så mycket. Och det är det vi måste återgå till. Att fokusera på kärnverksamheten och se till att de som faktiskt utför den har rätt förutsättningar att utföra sitt arbete. Då tror jag vi lyckas. Men det kommer kräva jättemycket av styrelser och högsta ledningar. Jessica, om vi går tillbaka till Peters tidigare kommentar om att det var lite frivilligt om man ville följa AFSEN eller arbetsmiljölagstiftning i stort. Har du någon tanke eller kommentar gällande den kritiken utifrån ett politiskt perspektiv? Vad gör ni på er nivå för att se till att organisationerna faktiskt tar sitt ansvar? Hur ser vårt ansvarsutkrävande ut? Ja, vi utgår ju från att människor följer lagstiftningen. Mm. Det är därför vi har den. Men det är också ibland naturligtvis, det vet vi, lite olika hur man tolkar och implementerar. Och vi... Jag tror det finns ibland en övertro på att lagstiftning är det som skulle kunna förändra allt.
Men jag tror också att vi har lagstiftning som är ganska bra, men att man då väljer att följa den eller inte. Och det är precis som du säger, då är det upp till politiken på lokal och regional nivå att se till att man också följer det som riksdagen har stiftat lagar kring. Mm. Hur man följer upp det, jag vet inte, tänkte jag säga. Mm. Det är mer ett kommunalt perspektiv och ett regionalt perspektiv hur man faktiskt följer upp och utvärderar. Men det kanske du vet bättre. Mm. Och då är frågan om man ska följa upp det, därför att vem är det då som ska rapportera? Ja. Mm. Vi är där igen då. Vi måste lita på våra chefer och medarbetare att det här funkar, istället för att kanske alltid följa upp, eller att staten ska följa upp kommuner och landsting att de gör det de ska. Mm. Nu måste jag bryta in lite, för nu var jag rätt provocerad. Ja, spännande. Jag tror att det finns en del intressant engelsk forskning som länkar upplevelsen av den egna arbetsmiljön med vårdkvalitet. Det finns en länk mellan den upplevda arbetsmiljön och sjukfrånvaro. Och det finns en länk mellan upplevda arbetsmiljön och personalförsörjning. Och då förstår jag inte hur du kan så säga att är det arbetsmiljöfrågan vi ska följa upp. Jag tror att ni behöver göra en rejäl revidering och titta på, är det annat som vi inte ska följa upp? För arbetsmiljöfrågan är det viktigaste ni har att hantera framtidsmässigt. Det finns ingen viktigare fråga, för annars kommer inte välfärden att funka. Mm. Jag hade ingen invändning mot att följa upp arbetsmiljön, men det är frågan om det ska rapporteras till någon vidare eller om man ska följa det i organisationer för att jobba med en ständig förbättring där. Mm. Så att prata rätt uppföljning. Ja. Ja. Ja, men precis. För jag tänker, om vi lyfter blicken lite grann och tänker framåt och nästa steg, för det som ni alla är inne på, i det stora hela är ni rätt överens. Vi har samma förförståelse. Vi vet att det här är ett gigantiskt bekymmer. Vi vet att liksom framtidens arbetsmarknad hänger på att vi löser det här problemet som samhälle. Men liksom, vad gör vi då? Om man tänker så här, när ni går hem, när ni går ut härifrån, vad gör vi konkret? Sineva, hade du en annan? Jag tror man måste börja prata om med chefer om det som de har ett behov av. Mm. Så att det är så lätt att vi står här och pratar om vad vi tror att de behöver. Men alltså det finns ju en vilja till att göra ett bra jobb. Mm. Framförallt när man jobbar med människor. Att verkligen sätta sig ner och lyssna och försöka faktiskt strukturera upp det där. Jag tänker också att egentligen säger ju den nya AFSEN, vi har ju chefer den här sommaren som vill, jag vill inte ha arbetsmiljöansvaret. För jag har inte förutsättningar. Jo, men vi har det. Jag har inte förutsättningar att göra det. Vi har det i några landsting där vi har behövt gå in. Liksom. Och då tänker jag så här, det bygger ju på att de känner att det ligger liksom långt över. De är redan under vattenytan och de kan inte andas knappt. Och någonstans där är det ju ett jätteproblem. För händer något så är de enligt den nya AFSEN faktiskt ansvariga om någon faktiskt faller och dör på arbetsplatsen av någonting som har hänt där. Så att någonstans tänker jag att jag tror mycket väl att de är väldigt införstådda i deras ansvar, men tycker att de inte får stöd uppifrån, precis som du, Peter, säger. Så att de har väldigt bra koll oftast på sin AFS och på vad de behöver göra, men de känner att de inte har förutsättningar att göra just det jobbet. Mm. Och då tänker jag, det är där vi måste starta. Det är där vi måste. De måste få kompetensförsörjning, de måste se till, det kan inte vara att jaga sängplatser eller att jaga personal som blir deras huvudsakliga arbetsuppgift. Utan det är ju faktiskt att utveckla verksamhet och de medarbetarna jag har. Så att jag tror att man måste någonstans börja i att verkligen strukturera upp så att de får det de faktiskt behöver. Och då får man plocka bort. Det kommer att göra lite ont, för man måste ju plocka bort annat. Och Skåne är ju ett sånt exempel där man faktiskt har börjat plocka bort de här övergripande administratörerna som kom in. Och där man nu börjar fundera på vad behöver chefer på plats. Liksom. Så att jag tror att det går att göra. Det gör lite ont. Det gör ju det. Och det blir en resurs- eller prioriteringsfråga utifrån det du beskriver. Så antingen plockar vi bort saker och prioriterar upp arbetsmiljöfrågorna. Eller så skjuter vi till mer pengar. Men de ramlar ju inte från himlen. Så att, vad krävs då för att göra den om prioriteringen? Eller hur får vi upp arbetsmiljöfrågorna? Vad säger du, Niklas? Jag egentligen tycker jag så här, arbetsmiljöfrågorna är uppe. Det är väldigt få saker som man diskuterar så mycket på kommun- och landstingsledningsnivå och även i organisationerna som arbetsmiljö och sjukfrånvaro. Det finns en koppling där och så vidare. Men jag tror man måste börja någonstans rätt ändå sortera. Vi är i det här med är offentligt eller privat driven verksamhet som är bättre. Ja, men då kan man konstatera att det är vissa yrken där vissa verksamheter, välfärdstjänsterna, är mer drabbade. Och där, ja, men det blir ju per automatik då kvinnor.
Och då kan man också titta på statistiskt över tid, även om vi har haft jättestora svängar i sjukfrånvaro i Sverige som är lite världsunika i sig, att de svänger så mycket. Vad hänger det ihop med? Det hänger nog inte ihop med sämre hälsa, för den har blivit bättre i Sverige. Det hänger nog inte ihop med sämre arbetsmiljö, för den blir bättre även om det finns utmaningar i den. Utan det är ju mycket utifrån regelförändringar som gör att sjukfrånvaron, alltså utifrån sjukpenningtal och annat, ökar. Vi ska inte nöja oss med det, det är inte det jag säger. Men däremot då att sortera det på rätt saker. Vi kan se att kontaktyrken, det är överrepresentation där i sjukfrånvaron. Kvinnor har högre sjukfrånvaro och ålder har betydelse. Det är saker vi kan konstatera. Och kan man se det, oavsett om det då är en privat eller offentlig drift, då kan man börja ta de sakerna på rätt sätt. Och då kommer vi återigen då till de organisatoriska förutsättningarna för exempelvis chefer. Att vara den närvarande ledare som behövs i de tuffa jobben som man har i offentlig sektor. Där det behöver göras avdömningar utifrån nästan unika fall, utifrån vilken brukare eller patient man möter. Det kan ju vara, det skiljer ju från dag till annan. Det är inte rutinjobb på det sättet, får man ändå säga. Och då måste man börja där med de organisatoriska förutsättningarna. Vad är det? Rätt stöd runt omkring, rätt antal medarbetare eller rimligt antal medarbetare utifrån verksamheten och annat. Jag tror att ordningen är Sara och Sineva och sen Peter. Vad säger ni är nästa steg, Sara? Vad tänker du är viktiga åtgärder framöver? Ja, en viktig fråga är naturligtvis förutsättningar. De är jätteviktiga. Och sen jag tänker fortfarande också chefskap har, även om det då liksom är att det är svårt att hitta chefer, så chefskap är i regel någonting som är eftersträvansvärt. Det är alltid fler sökande än som fyller liksom ledarrollen, nästan alltid. Att vara ganska tuff också i urvalet, men också väldigt tuff med förutsättningar och också ge bra förutsättningar. Men sen också faktiskt efteråt, alltså när man väl har sin ledarroll, det finns bra stöd för att bra ledarstöd har effekt. Alltså bra så kallad ROI, return on investment. Så det är lönsamt att bedriva väl rätt utformat ledarstöd. Det kan man få rätt bra effekt av faktiskt. Sineva, vad tänker du är nästa steg? Jag bara tänker, det Niklas säger, jag måste få bemöta det. Skulle du gå ut och säga till en arbetsplats, vilken som helst, vilken av våra sjukhus nästan som helst idag, och säga att ni har en bra arbetsmiljö, så skulle du bli häng på vägen ut. För det upplever inte våra medlemmar. Det gör de inte. Det är fel att säga att vi har en jättebra arbetsmiljö där ute när alla andra siffror visar tvärtom. Vi har en jätteutmaning, skulle jag vilja säga, i att få till en arbetsmiljö som gör att jag orkar ett helt yrkesliv. Och att statistiken ser ut som den gör, jag har studentordförande här, kan säga att de lämnar. Inom 2 år går de om de ser att det här går inte. Så den statistiken går ju liksom inte att följa, för de lämnar helt och hållet. Jag tror att det är viktigt att erkänna att vi har en dålig arbetsmiljö i kvinnodominerade akademiska yrken. Vi behöver göra någonting mot det. Det finns ett 35-punktsprogram som vi gemensamt har faktiskt gjort. Det är 1,5 år sedan. Visst är det? Ja, det pågår ju arbetet i det. Jag tycker det är viktigt att börja utvärdera. Det är ändå 1,5 år. Det har gått ganska lång tid. Alltså vi behöver börja bocka av saker. Det här har vi gjort någonting åt. Det händer saker. De här siffrorna går ner. Det här behöver vi göra någonting åt. Det händer saker. För det som händer är att det där 35-punktsprogrammet, det jobbas med väldigt mycket vi här uppe, och vi tycker att vi är överens om det. Men det är ju inte vi som ska jobba med de här frågorna, utan det måste ju göras där ute. Och om chefen och medarbetaren inte ens har tid till en reflektion kring hur vår arbetsmiljö är på den här arbetsplatsen, då har vi ju ett problem. Så att någonstans tänker jag att det är så, vi får inte säga att vi har en bra arbetsmiljö när siffrorna ser ut som de gör. Vi orkar inte ett helt yrkesliv. Vi slutar i förväg. 40% av narkossjuksköterskorna i Sverige har gått ner i deltid för att de inte orkar. 40%. Det är en jättekö till operation för att det är brist på narkoser. Och någonstans är det ett problem. Det är ett problem. Jag vill säga det. Jag blir lite upprörd av att säga att vi har en bra arbetsmiljö, för det har vi inte. Nej, bra. Tack. Peter, vad tänker du är viktiga åtgärder och nästa steg framåt? En liten historisk exposé. På 80-talet, 90-talet så hade alla ont i ryggen. Det fantastiska sjuktal, framförallt i industrin. Vi har en lysande stjärna inom företagshälsovårdsvärlden, och det är Scania. Jag hade förmånen att sitta ner rätt länge och prata med Leif Östling om som var förresten som införde den. Han har varit som en jord, att han har lagt de massiva insatserna.
Han visade mig, det var lite kul, för då plockade han fram en låda, tre stycken med sådana gamla OH-bilder. Ni känner igen dem, du vet, sådana här vanliga OH-bilder. Mm. En var på sjukfrånvaron, en var på personalmålsättningen och en var på kvalitetsproblemen i produktionen. Och då säger han för mig var det helt uppenbart att de här hängde ihop. Vi behövde göra någonting. Han införde Lean som en av de första i Sverige, det vill säga att han fixade organisationen. Sen så la han enorma insatser på två saker. Dels var det att fixa en företagshälsovård värd namnet. De införde någonting som heter Blue Rating, det vill säga att de har ett fullt implementerat systematiskt arbetsmiljöarbete i sin organisation. Men han såg också till att den primärvården som fanns på orten fungerade. Han fixade en egen primärvård för han upplevde inte han gjorde. Han har konkurrerat ut Södertälje sjukhus där. De gjorde Scania. Men det innebär ju att han har ju också såg att det handlar inte bara om den arbetsrelaterade hälsan utan det handlar om hälsan i stort. Det vill säga att han började prata om arbetspåverkande hälsa helt plötsligt. Han såg att det var effektivt att se till att medarbetarna fick den hjälp de behövde så snabbt de behövde. Han såg till att när folk att dra erfarenheter från det han såg hos medarbetarna för att kontinuerligt förbättra hela sin organisation och sin produktion. Och idag är Scania en av de mest ledande företagen i världen. Det är helt fantastiskt. Ifrån att det varit rätt sopigt på 90-talet så tog det 20-30 år så har gjort. Jag tror att det egentligen inte är svårare än så. Det handlar om att vi har en ledning som är väldigt engagerad. Vi har en ledning som förmår att sätta av resurser. Och vi har en ledning också som orkar hålla i de här frågorna. Jag skulle säga någon, ja, men har vi råd med det där då? Ja, alltså tittar vi, det finns en där uppdrag psykisk hälsa som jag tycker är lite intressant. Man försöker med social impact bond där man gick in och analyserade bland annat sjukfrånvarokostnaden i Botkyrka kommun. Där man förut la 4 miljoner kronor på företagshälsovård och ville skära i det. Så börjar man titta på frånvarokostnaden och konstatera att den var 65 miljoner kronor per år. Ja, då är frågan, var ska vi börja skära någonstans? Vilken budgetpost? De valde att börja skära ifrån våra kostnaderna och lägger nu ett massivt program för att få ner den sjukvården och förbättra hälsan. Och är helt övertygad att då får de upp produktionskvaliteten. Folk kommer att stanna längre. Ja, de kommer att bli en av Sveriges mest framgångsrika kommuner inom loppet av 10 år om de håller i. Så det tror jag är det som är viktigt framöver. Mm. Jessica, vad tar du med dig för inspel och reflektioner tillbaka till riksdagens arbetsmarknadsutskott efter dagens diskussion? Jag står mest och tänker på att 10-12% är psykopater. Ja. Det är inte bara 38 är det inte. Nej, men jag är precis, jag ser ut i riksdagen egentligen. Kanske ännu högre representation. Jag vet. Men jag tycker det är jätteintressant och egentligen så känner jag att jag hade velat lyssna mer än att prata för att jag tycker era erfarenheter är ju sånt som vi måste bära med och lyfta arbetsmiljöfrågor på agendan, koppla ihop dem med kompetensförsörjning. Jag vet inte om lösningen egentligen ibland är politiskt eller ens långt borta. Därför jag tror att det finns mycket goda exempel också i verksamheter där man har gjort lite. Jag tänker på barnmorskeavdelningen, förlossningsavdelningen i Värmland där man inte lyckades behålla studenter, där man gick vidare. Men man avsatte en resurs för att ha på kontakten med barnmorskestudenterna, fick fler att stanna för att man kände sig välkommen, man kände att det här är en plats som jag skulle kunna tänka mig att stanna kvar på. Och det är en ganska liten insats och precis som du säger, vad räknar man kostnaden någonstans? Ja, det kanske är investeringen man ska se som helheten. Och det är människor, vi vet att det kommer inte ut färdigutbildade sjuksköterskor. Man har väldigt låga incitament för att läsa vidare och bli specialist sjuksköterska. Istället så lämnar man yrket. Och där är det här, det är ju vår välfärd är beroende av att människor vill ta på sig ansvar också i ledande funktioner. Jätteintressant tanke, jag funderar mer på det här vad man kan göra när det gäller arbetsmiljöarbetet för att faktiskt kravställa också kanske i upphandling i ledningsfunktion. Så att det är mycket spännande tycker jag. Tack. Viktigt. Jag tycker vi öppnar upp för frågor från publiken och då har vi en mikrofon här som kan vandra fritt. Vi har en fråga där högst upp. Ja. Varsågod. Hej, Peter Blom, Vårdförbundet. Jag tänkte också på det som ni sa i början här att 12-13% av alla chefer är psykopater. Skämt åsido, det är så här. Den som har en chef som är psykopat vet vad det kan få för konsekvenser. Det kan skapa psykisk ohälsa i år framöver. Det kan få förödande konsekvenser. Så min fråga är egentligen till alla i panelen. Jag skulle vilja höra ett kort svar från alla i panelen. Vad tänker ni kring det och hur ska vi bemöta det problemet? Jag tror Sara har jag gissar urval kommer du komma in. Ja precis. Nej, men det är inget skämt det här utan det är sanning därför att också att den typen av arbete drar till sig personer som liksom vill utöva makt och dessutom premieras i organisationer det premieras vid urval.
Sen har man också sett i amerikanska studier att människor som är mobbade på jobbet, 7 av 10 pekar faktiskt ut sin egen chef som mobbaren. Men då ska man ju komma ihåg att det finns ett visst gäng personer som är direkt olämpliga. Men sen finns det också chefer som har goda intentioner, men där så att säga, sammanhanget, förhållandena är sådana så att de hamnar i att utöva ett dåligt ledarskap. Och det är djupt olyckligt. Så det handlar om på förutsättningssidan. Men när det gäller den här stora överrepresentationen, som är ett faktum, då kan vi jobba effektivt faktiskt med urval. Mm. Ja. Fler frågor? Yes, här nere har vi en fråga. Det kommer en mikrofon. Den ska bara hitta ner där. Hej, Erik Dahlman, Läkarförbundet. Jag är huvudskyddsombud i psykiatrin i Region Skåne och arbetar mycket med sjukskrivningar och arbetsmiljö. Och vi ser ju bra chefer och vi ser dåliga chefer. Vi ser det som kallas för gröna öar bland vårdcentraler, och sen ser vi katastrofala vårdcentraler. Vi ser ett problem att vissa hyllar den här tanken att du kan bli chef för en verksamhet som du inte har insikt i eller förståelse i. Det räcker med att du är duktig på ledarskap. Och ibland kan detta få förfärliga konsekvenser. Min fråga är så här. Tidigare i Region Skåne till år 2010 så hade vi ett system där man hade en grundanställning i professionen. Och sen så fick man ett chefsförordnande på 3 år som förlängdes med 3 år, som kunde förlängas med 3 år, som kunde förlängas med 3 år. Nu de flesta chefer är tills vidare anställda. Vi tycker att det är att föredra de här tidsbestämda chefsrådena, för då finns det ju kontrollinstanser för att stoppa de olämpliga cheferna. Jag skulle vilja höra kommentarer dels från psykologerna, för att jag har ju träffat en och annan person som har gjort fantastisk intervju. När man ringer referenser så visar det sig att det här var inte alls en trevlig person. Så det är den frågan. Tidsförordnade chefsanställningar med en grundanställning i sin profession. Hur ställer ni till det? Peter, du viftade ett finger där. Mm. Då utgår du från att en chef måste ha vara läkare eller sjuksköterska. Så. Jag tror att ledarskap i sig måste betraktas, chefskap måste betraktas som ett eget yrke. Jag tror det är jätteviktigt. Sen har du förstås någon sagt, du har kommit hit någonstans. Men att chefsarbete idag är så pass komplext, så det skulle jag karakterisera som ett eget yrke. Det innehåller så många skilda element mot alla andra yrken. Det är den ena frågan jag tänker. Sen tänker jag också att jag tror det viktiga är inte i dagsläget att fundera på anställningsformer, utan det är hur ser vi till att de chefer vi har rätt stöd runt omkring sig. Alltså hur ser vi till att chefen har det stöd den faktiskt behöver, och det är helt individuellt. Det andra, hur ser vi till att chefen har en chef som faktiskt klarar av att ge chefen rätt förutsättningar. För det är också nästa problem, det är ju en hierarkisk del. Och det tredje som jag tror också är oerhört viktigt, det är ju det här med hur ser vi faktiskt till att ha chefer som skapar sig erfarenhet i chefsarbete. Och det är det som jag tror är en riktigt stor utmaning framöver. För när jag ser på många siffror på undersökningar bland ungdomar, så är det ingen som vill bli chef idag. Så jag tror frågan inte är i dagsläget är huruvida det ska vara förordnande hit eller dit. Utan frågan är hur ser vi till att säkra människor som faktiskt vill vara chefer framöver. Det är det som är det viktiga. Hur ser vi till att de får rätt förutsättningar? Ja. Och du efterfrågade en kommentar från... Ja. Politiken och arbetsgivaren. Vad säger ni? Om vi pratar om chefsförordnande eller inte, så är det ju, det varierar. Det går liksom 50-50 kanske man har det i kommuner och landsting. Och sen så kommer man fram till att vi ska inte ha chefsförordnande, utan vi jobbar med tillsvidareanställningar på chef. Och sen så går man åt andra hållet på andra håll. Så det där varierar lite över tid. Men så ser ungefär fördelningen ut. Man kan väl säga att egentligen skiljer ju inte det chefskapet. För är du en dålig chef, så är det ju lättare liksom att hitta en saklig grund för en skiljande från tjänsten, om det skulle vara så, eller att man hittar omplaceringar. Det ställs ju större krav på en chef, så rent arbetsrättsligt så har det nog ingen större betydelse. Det man kan däremot säga, det är väl att det finns en stabilitet i att, tror ju jag då, nu är det jag, det finns en större säkerhet och en stabilitet i att vara chef om du har icke tidsbegränsad förordning, utan har en anställning i det.
Och sen så ser vi också att chef är ett yrke i sig. Det vill vi lyfta fram. Så att man inte behöver bara vara den bästa specialisten ska alltid bli chef. För det är ju beprövat och det är inte alltid framgångsrikt heller. Så att, nej men chef som en egen profession och det är där. Jag håller med. Ja. Blir ni sams här nu på slutet också? Sara, ur psykologperspektivet, har du något att tillägga till den frågan? Bara en kortis. Inom universitet och högskolor, du har med tidsförordnade chefskap, alltså perfekt motsvarande. Och det finns för- och nackdelar med allt. Men en nackdel blir ju då att då går man är chef ett par år sen så går man ju tillbaka och är kollega, så är det kollegan som är chef. Och det... Där kan man ju se att det innebär också att man inte faktiskt kanske vågar fatta lite tuffa beslut ibland för att vips så är man liksom, det är någon annan som är chef över mig. Så att, ja, det är klurigt, för- och nackdelar med allt. Jag tror vi hinner någon mer. Ja, kort. Alltså, okej. Okay. Jag tycker ju att chef är också ett yrke eller till och med ett hantverk. Mm. Men däremot vill jag påpeka vikten av att man har en kompetens inom det man ska chefa för. Problemet är ju med tillsvidareanställda chefer att när de har misslyckats på vårdcentral 1 så får de sluta där och så går de vidare till vårdcentral 2 och så går det inte bra där heller och så sen dyker de upp på vårdcentral 3. Så att det finns människor som är tillsvidareanställda med en obesvarad kärlek till chefskapet som förstör arbetsplatser som gör att människor blir sjukskrivna. Men då är inte chefen är problemet, utan nu är chefens chef som är problemet. Mm. Det är, skulle jag säga, så här att den chefen kanske hade fått en möjlighet att kliva av efter 3 år när de funderar, ska jag verkligen fortsätta vara chef? Som det är nu så rullar det på tills pensionen och jag tror inte alla chefer håller som chefer tills pensionen. Nej. Tack för din kommentar. Sista frågan här. Totma, jag är ordförande i Arbetsmiljörådet i Sveriges läkarförbund. Jag håller med Erik med dig i en sak, men jag tror att det är någonting som vi kanske ligger efter, det är rekryteringsprocessen. Hur vi rekryterar, jag tror att det måste ses över, det, liksom det gamla sättet fungerar inte längre. Jättebra Sineva, jag twittrade också det så du kan ju svara över på Twitter, men jag tänkte ställa dig en fråga just att du säger att medarbetare ofta får inte söka till företagshälsovården för att chefen säger nej. Och då, inte chefen bara utan avtalen säger avtalen här. Och då tänker jag så att just inom hälso- och sjukvården de flesta chefer är ju själva vårdutbildare. Vad tror du beror på att vi är så lama och slavisk följer de avtal och inte gör det vi egentligen vi vet att vi ska göra? Jag tror att man när de avtalen skrevs, jag var ju själv med och skrev ett på Sahlgrenska då, när de avtalen skrevs så hade vi inte den arbetsmiljön vi har idag. Jag vill verkligen säga det, det ser annorlunda ut idag. Vi hade inte de sjuktalen heller. Så att jag tror att man behöver se över de avtalen. Det var det jag var ute efter. De lokala avtalen som säger att jag inte får söka företagshälsovården utan att min chef har sagt okej, tror jag behöver bort. Det var det jag var ute efter. Jag tror att de faktiskt behöver bort. Det ska vara självklart att om jag känner att jag börjar må dåligt, att jag ska kunna gå till företagshälsovård. Mm. Varför är vi så slaviska? Ja, följer de dåliga lagar och regler när vi vet redan inte. I början att de är kapsade? Vi sociala överlevnad. Tuffa till oss. Säger det är säkert så. Psykologmoderaten här i slutet. Så. Social överlevnad hindrar oss från att fatta tuffa beslut. Hörrni, stort tack för en fantastisk debatt. Och jag tycker de är värda en applåd, panelen.